Vi har kommit till Marina di Ragusa på Sicilien. Här tillbringade vi vintern 2022-23. Detta är del 2 och lite vad vi hittade på då. Har du inte sett del 1? Klicka då på länken ovan. Annars är det bara att sätta sig bekvämt och fortsätta titta. Baby left and I to take you so baby left it's a little baby show take you so baby left and I to take you so baby left it's a little baby show take you so baby left and I to take you so baby left it's a little baby show take you so baby left and I I förra avsnittet blandade vi båtjobb med glatt umgänge med andra liveaboards i vår vintermarina på Sicilien. I detta avsnittet har vi lite mer sightseeing för oss och även en del båtjobb att pyssla med innan vi gör oss av. Då har vi hamnat i Palermo. Alfan försöker sluta röka. Nej, men jag skulle prova någon ny sorts cigarr. Eller cigarill, men det här blir liksom... Det blir inte bra, va? Ja, det blir skarpt. Ja, nu går vi mitt i någon gata här, eller var vi mitt på torg. Ja, i alla fall, vi har hamnat i Palermo och ska gå här i 3 dagar och titta på the sights. Vi ska börja idag med street food tour. Det blir spännande. Har du något mer att tillägga? Nej, köp inte såna här. Nej, du får visa paketet. Ja. Köp inte såna. Number 8. Ja, de såg jag så framför att det skulle vara små, smala, fina grejer. Men det här var mer för gamla gubbar. Ja, för garvade rökare. Ja, det här var så bra. Ja. Hittar du något om Gudfadern, älskling? Jag letar efter den scenen. Jaha, ja. Annars var det här då Massimo-teatern. Någon scen som spelats in. Gudfadern. Den här teatern är känd för sin akustik. En av de största i Europa efter Paris och Wien. Massimo-teatern i Palermo. De livliga och färgglada marknaderna i Palermo är en integrerad del av stadens puls och erbjuder allt från färsk frukt, grönsaker, fisk, traditionella smårätter till färgglada souvenirer och lokala delikatesser. Hänger du med? Sicilien är känt för sin utsökta matkultur och Palermo är inget undantag. Staden erbjuder ett brett utbud av läckra rätter. This one is the lung, and that one is not a deep oil, is a fat. På matvandringen provade vi på bland annat arancini, risbollar, panelle och crochet, kikärtsbollar, panicciamuse, mjältebojare och cannoli, fyllda bakverk. Thank you. Oh, somebody already took a bite. Oh, there it is. Thank you.
Ultima! Ja, det tog en år sedan. Hej då! Vad ett mysigt ställe du valde, älskling. Jag tyckte om detta. Ja, det var skitmysigt ställe du valde. Jag vet vad som händer lite. Ja. Ingången till Gamla stan, den ena av de 13 portarna. Och vi hör inte vad vi säger för trafiken. Men visst, autentiskt. Nu så har vi gjort Palermo. Vi tog buss hit och så tar vi tåg tillbaka till Marina di Ragusa. Eller i alla fall till Ragusa. Buss sista biten. Tåg och sen buss. Tåg, buss. Det tar 5 timmar. Det tar 3 med bil. Och när vi åkte hit så åkte vi buss. Buss. Vad är prio nummer 1 i båtjobb idag, Alf? Laga paddlar. Hur tänker du göra det? Med hjälp av Frejas epoxy. Kommer det här bli bra? Ja, det kommer det bra. Ska vi lägga ut en instruktionsvideo om detta sen? Nej. Hur man lagar paddelrack? Nej. Tror du inte det? Med epoxy. Ja, fortsättning följer. Vad gör du för något? Syr. Ja. Ska det bli för något? Ska det bli ett skugga. Skugga till sommarens övningar. Mm. Bra. Med ett färdigt trekantskugga som vi inte har kunnat använda för babysdaget. Svänger med sådana ord. Ja visst. Trekantskugga segel. Idag ska vi ut och cykla. Men först så hygger sig Alf här inne i garaget. Vad hygger du dig med? Ja, jag håller på och planerar. Börjar skriva upp lite saker. Okej. Ser ju bekvämt ut. Ja, jag vill lysa här inne med en fin lampa vi köpte igår. Ja, fin Decathlon campinglampa. Perfekt. Ja, men det ser ju mysigt ut där inne. Så behöver vi kablar. Och vi behöver programmera om en PPT. Och vi har en sladd så vi kan koppla den till datorn. Och sen ska vi då om den laddningen borta. Ja. Ska vi byta namn till Tech Room här istället för garaget? Det låter lite häftigare. Okej, ska du komma ut? Trodde du, ja. Oh. 6 stycken duschar i duschrummet. 1 ombytesrum.
5 vaskar. Och 2 toaletter och en handikapptoalett. Om man kommer in med tagg. Och så här ser toaletterna ut. 2 stora sådana här block på vardera sida. Så det tar en stund att gå dit. Därför tar jag cykel. Men där borta ligger vi. Där är skräprummet. De har speciella tider att slänga skräp för det funkar inte så bra. Mellan 10 och 12, mellan 15 och 17. Så här ser det ut när de inte har varit och tömt. Och de tömmer inte när folk lägger utanför. Så det blir lite moment 22 där. Så det ser riktigt illa ut nu. Och här kan man parkera sin hyrbil. Kostar någonting att stå här per månad. Vi parkerade utanför. Det går bra det med. Lite längre att gå med packningen. Det är bra att ha kortet i lite större fodral. Så man inte riskerar att tappa kortet. Och här har vi vad vi kallar pagodan. Här är ett bord där man kan lägga saker man inte använder längre, man inte har nytta av, men som kanske andra seglare har nytta av. Nu ligger här väldigt mycket skräp egentligen, det har legat här många dagar. Men det är ett exempel på vad som kan komma till nytta hos andra. Det här är nytt förstås. En inflatable tender. Istället för att ta betalt så är det kanske någon som vill ha det gratis. För att den är inte så bra. Men den är inte sönder antagligen. Och här är marinakontoret. Nu är det kväll så det är stängt. Men där är öppet från 8:30 till 1. Sen har de öppet igen från 2:30 till 6. Där inne hämtar man sina paket om man har beställt det. Och andra ärenden. Och granne, där kan man hyra bil och cyklar. Skoter, här kan man tvätta kläder. Och sen har vi någon kontor och sen meeting room. Oj, vi ser där. Där kan man jobba inne. Jättebra wifi. Sitta där i lugn och ro. Vi märkte att det var söndagskvällar som sicilianerna passade på att vara ute och roa sig. Okay, let's see that everyone is going. Yeah, everybody's going. See you. We're going to different boats for dinner. Okay. Where should we go? L38. L38. Yes. See you later. We've fallen in love with the place. We've also bought a house.
I have a little dog, it barks its head off and is very annoying. Smooth sailing, and if you have anything to say, you can do that now. Ett av de äldsta traditionerna på Sicilien är San Giuseppe, där helgonet Josef hyllas. I många hem dukar man upp bord med blommor, ljus, frukter, traditionellt flätat bröd och köttfria pajer. Bordet är ordnat för att uppfylla ett löfte som gavs till Sankt Josef för att tacka honom för hans hjälp när familjen har varit med om en familjekris. Varför är vi uppe så här tidigt? För vi ska åka titta på lite stenhögar. Ska vi va? Ja, ska vi. Har vi gjort det innan? Inte dessa stenhögar. Nej, vi ska titta på andra stenhögar idag. Yes, ska vi. Det ska bli spännande. Ska det bli. Ja, kommit en bit på vår roadtrip till McDonalds. Ja, det är inte det sämsta, lite morgonkaffe. Ja. Och där är ju vår fina bil som vi har hyrt. 74 euro för 2 veckor. Ja, det är en liten bil, men den funkar. Och vi ska ditåt sen. Då har vi hittat en liten parkeringsplats till vår lilla söta bil. Och så ska vi gå upp och titta på tempel. Spännande. Här har vi ingången. Ser lite ut som en klassisk turistfälla. Men där uppe har vi lite gamla stenar att titta på. Alf tar fram kameran. Det var trevligt. Och nu har vi kommit ända upp här. Och superfotograferaren är igång. Ja, det är bra. Ja, nej, men det ser trevligt ut. Ja, superfotograferaren putsar linser och sånt. Ja. Titta. Nu kommer här italienare och skriker på sitt språk med. Det är typiskt. Ja. Då har vi tagit en liten mikropaus här. Ja, det är inte helt fel i skuggan. Nu ska vi vidare bort där. Titta på ett annat tempel. Tempeldalen är världsberömd för sina imponerande doriska tempel. Ett av de viktigaste vittnesmålen om grekisk kultur och konst. 2500 år gammalt. Handbyggt utan maskiner. Den arkeologiska parken är hem för de mest imponerande och bäst bevarade grekiska templen på Sicilien och är med på Unescos världsarvslista. Där var vi uppe. Där har vi en. Och sen så gick vi. Och sen har vi 2 och 3. Så de är här på rad. De här templerna. Grekiska templerna. Vet du var vi är nu då? Turkiska trappor. Just det. Turkiska trappan. Har du något att tillägga då? Nej. Jag är färdig. Vill jag hem? Nu vill Alf hem. Nu har vi sett jättemycket grejer idag. Vi är helt färdiga. Ja. Klart slut. Dagens rapport. Från turkiska trappan. Med mera. Vad gör jag inte för oss? Hon har städat under din sänghalva, älskling. Ska vi sova där inne? Nu var det så att en granne gav bort ett 200 amperes Mastervolt-batteri mot en flaska vin. Han har haft det i några år. Han har satt in litium. Okej. Så då ska vi byta vårt batteri till bopropeller och ankarspel som sitter där. Ja. Men det nya batteriet är mycket större. Så vi måste ta bort allting och liksom se till så att vi kommer åt den hyllan ordentligt. Och dessutom så var vårt batteri här till detta, det var kast. Så det var hög tid att byta, så vi hade jättetur. Vilken tur. Det är en
jättebra grej det här med segelcommunity. Vi säljer och köper och ger bort och får och ja, det är kanon. Hur går det för dig, Alf? Har du fått in den nya nu? Nej. Nej, detta är den gamla. Ja. Så nu ska vi lyfta ut detta. Yes. Okej. Nu börjar det likna något. Ja. Nu ska vi dit. Madrassunderlaget lägget. Och där är det nya batteriet. Jättebatteriet. Så det blir nog bra. Ja, vi provkört bokpropellern. Och det funkar. Ja. Ja, då förtjänar du lite kaffe. Ja. Men jag trodde ju faktiskt att ankarspelet också var på detta batteriet. Jaha. Men det är det inte. Utan kablarna till ankarspelet går hela vägen bak. Okej. Jag har inte grejer nu för att bygga om det. För det är bättre att dra det också från detta batteriet sen. Ja. Så det kanske blir nästa vinter. Men bokpropellern går som ett skott. Det är bra det där. Då var det ett nytt UV-skydd på plats på förseglet. Och nu är klockan 7:45 på morgonen. Det är vindstilla. Så nu så ska hon på plats. Turism och keramik är de viktigaste resurserna i denna vackra stad. Stadens mest berömda landmärke är den monumentala Santa Maria del Monte-trappan, vars 142 trappsteg alla är dekorerade med handmålade keramiska plattor. Var det fina trappor? Det var jättefina trappor. Ja, fantastiskt. Vad är det vi tittar på? Vad är det vi tittar på, Alf? Romerskt badhus. Ett romerskt badhus. Du läste ju för oss. Ja, jag har hittat detta stället. Men det är tydligen inte så populärt. Hur tog vi oss ner här? Branta stigar skulle jag vilja säga. Romanska gator. Från romartiden. Ja. Så, nu är vi på väg. Vi tar liften upp till Etna. En tur upp och ner, 50 euro. Det är som hittat. Yeah, you can do the walking. Bucket, we should have spent the $50. Yeah. No, I think it's quite a long walk over there. Yeah. Yeah. And it's steep. And can you imagine doing it in summer? In the heat with the rocks. Not a paraglider, a parachute. Oh, ja. Så, halvvägs upp på Etna i alla fall. Där nerifrån, svårt att se, tog vi liften upp. Och sen går den dit. Och sen kan man åka en sån buss en bit. Och sen här uppe på den mörka toppen. Där uppe är det nog saker som händer. Så det är ju mer där uppe. Vi hoppar nog bussen. Man kan ändå inte se kratern. 28 euro för att ta bussen upp. Det går en bit. Nu kommer molnen in.
eller ut. Ja, vi ska se mindre eller mer. Där har vi vår geocache. All right, let's see if this is it. Here it is. Geocache on Etna. Oh, it's a really nice logbook as well. We can pretend that that's an erosion, but I think it's I think it's clouds. We don't even know where Etna, the top, is. We think it's here behind the clouds, but at least we do have sun. Here we go. Whee! Hi, Anton. Etna and out. Now, did anybody see Etna? Or the top of Etna? No. Nope. No. My advice, keep your 50 euros safe. Look Keep at it in your Etna wallet. from- Yeah, keep it. Så, nu. Vänta. Jag var ju uppe förra vintern och tittade, men när jag är på strand, jag kan ju ha missat det, så jag var nöjd. Ja, det ser fint ut där. Seems to be sober. What's a drunken sailor? Du måste hela tiden släppa det. Ja, men jag filmar han pratar med mig. Jag sköter inte mitt jobb när jag försöker filma dig samtidigt. Hon som sköter den här säkerhetsledaren glömmer att släppa efter ibland. Nej, jag sköter kameran. Så? Det var inte svartat. Nej, jag satt rätt bra här. Ja. Ja. Sista dagarna i Marina di Ragusa. Ja. Den sista sicilianska måltiden innan vi lämnar Sicilien. Har du kvar på din? Ja. Ormeggiatore Marina di Ragusa. Ormeggiatore. This is sailing vessel Taipan on Channel 74. Good morning, Taipan. This is Marina di Ragusa. Go ahead. Good morning. We are ready to depart. We are on D15. Could you come for some assistance? Okay, Taipan. We wait. We come in a few minutes for help you to assistance. Thank you very much. Det var länge sedan jag gick här med kameran och filmade. Nu är det slutet på april. Vi ska ge oss av idag. Det är lugnt just nu. Det ska vara friska vindar. 9 meter per sekund som medel och 11 i byarna. Enligt Windy. Vågorna ska bli upp till 0,9 1 meter. Med 4 sekunds mellanrum. Många som har lämnat. Freja lämnade igår. Får vi se när vi kommer till en marina nästa gång. Det blir mycket ankring. Och såna här town keys eller restaurant keys i Grekland. Så, då är den släppt och på väg. Ja, den är på väg ner. Med båtgrannen. Han är 85 bast. Bor på sin båt här i marinan. Nu så. Jag är lite nervöst ändå. Såklart. Det har gått 7 månader. Vi har bara legat här. Hej då alla grannar. Hej då Marina di Ragusa. Tack för denna gången.
Så då är vi på väg till Malta. Och ja, så det ihop sig lite. Väldigt mäktiga klippor här.